det krävs en rekommendering. Ja. Okej. Vi kan ju prova gluten här, så tänker jag kan ta blodprov på det, så jag har en antikropp över blodet. Är det okej? Mm. Ja, det visste att du hade antikroppar i blodet, så vi får ta ett prov på tunntarmen då och kolla om det kan vara gluten. Jag är tunntarmen. Jag är tarmblöden i B. När vi äter mjölet och protein gluten så ser du tunntarmen. Det skadas tarmgluten i kolintarm. Ja, det visade sig att jag hade glutenintolerans, så det betyder att du kan inte äta vete, råg och korn. För om du gör det så får du i uppräkningar och ont i magen då. Du kan även bli trött och dålig växt. Så du får börja äta glutenfri mat nu. Ha det bra.